Hejsan, Tobbe här. Det är den 15 januari och det här borde handlat om OMX. Det kommer det göra med, men inte just precis nu. Det vill pusha för det istället att det här som jag normalt har pratat om på OMX och S&P 500, det kommer jag gå igenom fast ännu bättre tycker jag, för det blir även live sent då klockan 9.00. Ni går in på ETP direkt, sök på ETP direkt om ni undrar. På nätet eller också så skriver ni in den här adressen direkt i browsern och här kommer ni då hitta den här direktsändningen där nyhetsbyrån direkt börjar med att prata om lite kort vad som händer idag och sen går jag igenom och studerar öppningen och studerar också lite case som jag tycker verkar intressant och går igenom OMX, S&P 500, DAX och en del annat matnyttigt inför dagen. Så vi ses om en liten stund på ETP direkt.